Glimt Sport presenteras i samarbete med Rohumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Onsdagen den 13 juli avgjordes Glimt TV Open traditionsenligt på Bryngfjordens golfbana i Karlstad. Vädret såg lite mulet ut på morgonen, men det blev en strålande fin dag och de flesta de hann i mål innan det kom en liten regnskur. Vinnare blev Susanne Jonsson och Anders Svensson. Och affischnamnen Bengt-Åke Gustafsson och Thomas Rundqvist, ja, de slutade på en nionde plats. Har Bengt-Åke ett hål spelat? Jaså, har vi spelat? Jag tror det var uppvärmning, ja, det är nu det börjar. Det är nu det börjar. Ni firade förra året. Vad tänker du på fortsättningen till den här dagen? Nej, det var en stabil start för att säga. Det var inga drömslag, men vi är ändå igång och vi brukar ha bra kondition och orka hela vägen. Så att vi ska kämpa som vanligt. Du och Thomas, ja. Vem är boss i bollen? Bägge. Ja, Thomas, vad mycket har du spelat här på slutet? Inte så mycket som det brukar vara vid den här tiden, men lite mer den sista veckan än på försommaren. Som jag sa till Bengan här tidigare, fyra förra året, ni siktar på högre. Ja, det gör vi alltid. Deltar man så vill man vinna. Dan Lundqvist här också, vad säger du om eran start? Stabilt, tycker jag. Bra utslag av Wendel här, mindre bra första putta med mig, men safe bogey. Har du fått förväntningar på dagen? Ja, vi går för vinst. Christian? Ja, men det känns skapligt gör det. Det är ganska skönt för mig att få vara lite dålig på någonting också. Jag har precis börjat med det här. Så det är en annorlunda känsla. Du träffade Grin, gjorde du? Ja, det gjorde jag. Det gjorde jag. Jag var tvungen att markera direkt för Bengt och Rundqvist att de ska gå efter oss idag. Känslan är viktig. Ja, jätteviktigt. Alltså, vi har lite starttrubbel. Det har vi, men det här kommer att bli bra då. Norge bättre än Sverige i golf idag, i alla fall på toppen. Det vill jag si. Så idag ser det dåligt ut för Norge här, men vi ska kämpa. Vad tänker du på dagen i fortsättningen då? Det blir bra. Nu har vi spelat tre hål och nu är vi igång. Så det blir bra. Vad säger Jenny så långt? Ja, uppvärmningen är klar i alla fall. Sen så. Vad tycker du om banan då? Ja, snabba griner. Och vad säger Marianne då? Ja, snabba griner, kul. Ser jättefint ut. Och Alexander? Ja, men jag håller bara med föregående talare här. Det är ju en fantastisk dag dessutom. Så att, det känns bra i kroppen. Marianne är ju spikrak ifrån tid, så att det kommer gå bra det här. Hjälps åt? Absolut, det är teamwork. Lika här? Ja. Jag skulle vilja se. Kai, vad säger du om starten? Knallt bättre. Men nu är vi på gång. Jag har varit med i Glimt TV Open tidigare. Här satsar ni på att bli bättre i år eller? Satsar aldrig på att bli bättre. Sen, ja, vi får kämpa. Vad säger Rosa? Jo, jag håller nog med. Vi har väl inte börjat vår bästa golfspel just nu, men nu kan det bara bli bättre. Banan är fin. Ja, den är jättefin. Allting är fint. Så att, det har vi kan inte skylla på det riktigt. Sportchef FBK Karlstad här också. Tvåa i tabellen så här långt. Vad säger du om era säsong? Ja, men vi får väl vara nöjda ändå med utfallet. Vi har väl förlorat kanske ett par matcher som vi kanske inte hade räknat med, men överlag så får vi väl vara nöjda. Vi är med inför hösten och har topplagen hemma, så att det ser ändå lovande ut. Spelar mycket golf? Ja, så mycket jag hinner. Så det blir ett par gånger i veckan i alla fall. Starten här då? Nej, det har inte varit någon höjdare än så länge, men vi jobbar på. Vad säger du? Nej, men halva laget är dålig från 10 och vi är dåliga på green, då är det svårt att få en bra score. Det får ni vända på. Ja, det är dags nu. Det är dags. Och hur har starten varit på dagen? Ja, den var lite tung, men det har blivit bättre för varje hål nu de tre sista. Har du spelat varandra banan mycket eller? Nej, inte mycket, men varje år. Några gånger. Vad säger du om ert spel? Ja, det är blandat. Vi spelade Glimt i fjol. Med blandat resultat. Det här att kunna slå varandra slag eller kan vara utmanande? En trevlig form. Trevlig form. Ja, det är det. Och här då, vad säger vi så långt? Ja, vi börjar bra. Sen har vi väl kanske krånglat till det lite. Och jag spelar på Bryngfjord. Jag är Bryngfjord där, så jag spelar mycket här. Samma här, och så är vi grannar, så vi försöker hålla sams. 18 hål. Vem håller detta då? Utav er två? Hjälps ni åt? Ja, det tycker jag väl. Ja. Och här med? Ja, absolut. Det gör vi. Välkommen. Tack. Hur har Lars det här ute på banan? Ovanligt bra.
Känns riktigt bra faktiskt. Så här långt. Har ni börjat bra? Ja, vi är helt nöjda. Vad säger du här? Ja, absolut. Det går över förväntan. Så att det är trevligt och roligt. Jan på bägge eller är det någon som håller upp det? Det är nog Lars här som håller. Han puttar bra ut. Gör han här då? Vad säger du så här långt? Ja, vi väntar på lite fler birdies. Och att vi inte förstör på samma hål, bägge två. Vad säger du? Det är ju jätteviktigt att man en missar i taget. Kompletterar varandra. Det är det vi inte har gjort riktigt. Men vi kommer nu. Vi kommer att slå till nu sista nio. Då tar vi dem. Jag ser de banan annars. Ja, men jättefint. Perfekt väder. Jättefint arrangemang. Tack. Och ni går för vinst? Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Absolut. Ja, självklart. Det får svårt. Jo, det har varit blandat. Men det har gått bra tycker jag. Vi har spelat bättre än vi trodde. Vi försökte att undvika sista platsen. Jag tror vi gör med marginal. Ja, härligt. Har ni haft det trevligt där ute? Ja, jättekul har det varit. Lite nervös när man skulle spela mot regerande mästarna. Men det har gått bra ändå. Jag förstår att det känns lite extra. Och Jimmy här då, vad säger du så här långt om? Ni börjar bra. Ja, vi börjar bra. Men sen har det gått lite upp och ner. Lite varannat hål här på sista nio här. Ja, vi hade fram till hål 8 spelat bra. Sen har vi inte kompletterat varandra så som vi skulle vilja. Och spela bort oss på hål 9 gjorde vi. Tyvärr. Det står en vandringspokal någonstans där nere. Ni har ju vunnit någon gång. Ja, det har vi. Jag har inte sett den än. Nej, precis. Det hade varit kul att få med sig den igen, men det blir nog tufft idag, tror jag. Vad tror ni om avslutningen då? Ja, det ska väl gå bra. Det är inte så långt kvar nu. Nej, nu fixar vi det här. Hur har det gått där ute? Upp och ner, väldigt mycket ner. Men vi har några bra slag ibland om allt det här, men väldigt mycket ner faktiskt. Hur mycket golf spelar du? Inte för lite. Innebandy också här då. Hur ser det ut där inför oss då? Nej, men det ser bra ut. Ungt, lovande lag. Jag försöker väl att få in en back och en forward till, så ska det se bra ut tycker jag. Skönt. Hur har du haft det där ute? Det har varit kul men det har inte gått så bra. Men du ger inte upp? Nej. Kör andra in i kakorna? Ja. Dan Larsson, vad säger du om rundan så här långt? Ja, men vi har presterat ganska bra faktiskt. Vi har haft fruktansvärt bra hjälp av Malte och Andreas här. Och sen har jag ju haft Stivsönen här som har levererat. Så vi väldigt trevligt ute i bollen. Oerhört pris. Jag tror vi vinner pris som bästa boll. Ja, jag tror. Trevligaste boll, faktiskt. Vad säger du? Jättekul. Otroligt kul boll. Vi spelar bra, så det är kul. Ja, ni är med där framme. Ja, vi ska vinna det här nu. Det viktigaste är att vi vinner över André och Toffe, som går i zonen som går bakom. Och Kristoffer, hur har du haft det där ute? Kämpigt, men vi har det roligt i alla fall. Så att vi får väl avsluta de två sista här nu ordentligt. Vad är det som går bra och vad är det som är dåligt i spelet? Ja, socket är inte det bästa att göra när man spelar golf. Men det som går bra är att jag får slå från väldigt fina utslag från min kompanjon idag. Och trevligt sällskap, framförallt. Mm, vad säger du om London så långt? Ja, det har gjort sällskap för det första och sen så spelar vi väl inte så det är väldigt bra. Men det kommer på fredag, tar vi det. Mm, vad säger du om London så långt? Jo, det har funkat. Inga problem. Så. Vi har haft bra för det mesta. Det är en god grupp. Mm. Snabba griner? Ja, lite luriga. Mm. Vad säger du så här långt om spelet? Ja, vi spelar med ett par här som är duktiga. Om jag uttrycker mig så. Får du fundera själv. jag har ju låtit dig tycka lite tidigare. Ja. För sms fick han här från en timme sedan drygt här. Karlstad fotboll sparkar grekiska tränaren. Jaha. Ja, lite förväntat faktiskt. Det måste hända något. Jag har varit besviken hela våren. Att vi tror att spelarna räcker till i ettan, toppen på ettan, men han har inte fått till det. Och jag vet inte, det ser ut som inte pojkar har det kul heller. Ord. Vad säger du så här långt? Jo, men banan är jättefin. Vi har jättebra väder, trevligt sällskap och så spelar vi ganska bra golf. Så det är kul. Ja, jag spelar rätt bra ett tag, va? Ja, har gjort. Är utspelen i bra bägge två eller kompletterade varandra? Eller? Ja, men faktiskt har vi hållit ihop det bra båda två här i rundan. Men ni spelar också bra golf och så det har varit en jättetrevlig runda. Ja, förväntar du att ta fortsättningar då? Ja, det är två år kvar nu så då ska vi försöka göra två par tänkte vi. Det är målet eller en birdie? Ja, birdie låter bra tycker jag. Tvöbärs tror jag. Ja, fantastisk dag. Jättefin golfbana, spelet.
Börja väldigt dåligt, men vi har rättat het på slutet här nu, så man jättekul är det. Olle, vad säger du så långt? Ja, det är upp och ner, men det är bra väder och ja. Satt i en drömputt här då? Ja, vad gött. Andreas, då, hur har det gått för er så här långt den här då? Ja, men vi börjar bra, tycker jag. Sen på mitten var lite så där och nu är vi stabila. Jonas, klubbchef, vad säger du så här långt om ditt lir och erat lir? Men vi har spelat ganska bra. Vi har missat något slag här och där, men vi har samtidigt gjort en hel del bra saker också. Så vi är minus fyra här. Men nu kommer ju grabbarna från Öa här. De har gjort tre raka birdies, så att vi känner ju flåset i nacken. Jag tittar hela tiden när det är många puttar fram och tillbaka. Grinerna snabba. Har du någonting? Vad snabbt är det på stimpen? Nej, alltså, 10 var det ju matcher. Så det är ju på gränsen till... Ja, det är snabbt är det. Men det är riktigt kul att putta. Vad mycket snabbare kan man göra? Hur mycket snabbare vi kan göra dem? Mm. Ja, vi kan nog göra dem en fot snabbare i alla fall, utan problem. Men det är ingen kul om det är för snabbt heller. Då blir det problem. Mm. Kalle, 2 hål kvar, vad säger du? Ja, vi har ju 3 raka birdies nu, så 2 teser kanske vi, så ser det väl bra ut till slut. Bara det går fört. Ja, det är det. Sune Almqvist, vad säger du om din rond som du har haft där ute? Inte nöjd. Vi kompletterar varandra inte på något vis. Hur länge har du spelat golf? Ja, hur länge? Ja. 25. 10-12 år. Mm. Du är äldst i startfältet. Det är helt fantastiskt. Det måste jag säga. Du var en legend på 50-60-talet. Du gjorde mycket mål i både bandy, fotboll och allting. Vad är favoritsporten? Ja, då eller... Ja, då. Började då? Ja, det var ju bandy. Och idag? Ja, för den var det golf. Okej. Okay. Ja. Och vidare här, vad säger du om din och mina runda? Nej, det stämde inte alls idag. Vi blev väl 2 förra gången och det var inte så bra idag. Grinerna var snabba? Ja, men de är ärliga så det är lugnt. Okej, okay. Vad säger du här i ert gäng? Här då? Ni är ju med och slåss om segern, tror jag. Vi är väldigt nöjda, tycker jag. Ja. Vad är det som har fungerat i spelet då? Allt, vi har kompletterat varandra, tycker jag. Vad säger du här ute då? Ja, det är samma, jag håller med. Vi har ett hål bara som vi slarvar till oss, annars så har vi spelat fantastiskt bra golf idag. Allting har gått vår väg. Banan bra? Ja, kanon. Den växer med åren. Jag var med från början och spelade här och stor skillnad från starten. Härligt. Ja. Bengt-Åke Gustafsson sammanfattar den här dagen med Glimt TV Open. Ja, mycket trevlig dag som vanligt. Lite otur med lite regn på slutet där och lite åska runt omkring. Men, och sen hade vi inte Thomas gjort den bästa starten då. Men vi spelade upp oss och ja, som det ser ut nu så är vi topp 10 förhoppningsvis. Då. Så det hade varit lite målsättningen också, fast man ville gärna vinna. Men klart godkänt. Först om 9 så det, men sen kom ni längre. Det gick här gammal rutin som kommer in i bilden. Ja, det var, vi slappnade väl av lite grann kanske. Vi var lite spända från början, lite nervösa och så alltihopa det kanske. Men nej, det var skönt att det kunde släppa lite grann då. Men ja, man vet ju inte varför det är. Golfen är ju så, man vet ju inte från slag till slag hur det går med allting då. Men ja, det har varit trevligt som vanligt, det är det viktigaste. Vi tackar. Det var, tack så mycket själva. 61 slag netto. Susanna Jonsson, Anders Svensson. Tack Dan. Ja, jag är på. Grattis. Tack så mycket. Stort tack. Tackar Glimt TV givetvis. Vi tackar golfklubben för en trevlig, fin bana. Sällskapet, Göran och Tina. Och oss själva. Vi har gjort det bra idag. Vi har kompletterat varandra bra. Ja, det har vi gjort. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Grattis till bägge. Tack snälla. Tack så mycket. Ja, och hur hade ni det ut på banan här, Susanne? Det var så, vilken dag. Vi har kompletterat varandra så fint, haft bra stämning i bollen. Ja, superdag. Ni kom lite grann bakifrån kan man säga. Ja, det gjorde vi. Ja, men jag menar, ni var ingen hot om man tittar på startlistan, men sen kom ni ju längre eftermiddagen gick. Ja, vi spelade bra sista 9. Fick ett par birdies och puttade bra, gjorde vi. Så det kändes stabilt. Så det var riktigt roligt. Vad var det som var nycklarna så att ni skulle ta hem det här då? Nej, men Sannas utslag och mina inspel har varit bra. Och sen Sannas puttar, som hon som satte birdieputtarna idag. Så det var väl nyckeln. Brukar du putta bra, Susanna? Ja, faktiskt.
en av mina starkare sidor. Drive och putt. Mm. Chip har jag gjort två dåliga, jag säger det också. Kul att vinna Glimt i Europa också. Jätteroligt. Jättekul. En rolig tävling på trevlig bana. Så att, det har varit en bra dag, verkligen. Stort tack för att du var med och stort grattis. Tack så mycket. Tack snälla. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter.